lyckas i sig. Den bollen lyckas detaljen lyckas ta sig fram till slut. Till Takoto. Sisi som kliver upp bort i ryggen på Sepovic. Vasic. Förmögen att vilja gå på skott i alla fall Örgryte. Oavsett vinkel och avstånd. Där är det sett. Sepovic. Och sen då returen. Sisi. Tar sig förbi, gör det väldigt bra. Vasic som blir Bambani med sig Avdic. Då kommer bollen ut på Takoto som söker Traoré. Bambani till Takoto. Bollen in i straffområdet. Sisi. Nu till Takoto. Slår in den bollen. Och slår med sin starkaste period i hela matchen just nu. Här blir det lite väl duttigt av Örgryte.